Okej. Alltså jag måste bara berätta en grej. Jag kom nyss hem. Jag var på stan med Lina. Vi skulle bara äta på stan. Bara äta. Men nej. Det slutade med att vi shoppade för typ 500 spänn var. Va? Jag förstår inte hur vi tänker. Vi skulle äta och sen typ åka hem. Men nej, vi shoppade. Det började så här. Att Lina sa, jag behöver en så här vit eyeliner. Typ så här. Jag bara, okej. Okay. Så tänkte jag, ja men det behöver jag också i och för sig. Och sen var det, men en sån här, men det behöver jag också. Ja men den här är fin, och den här var bra, och det här, och det här, och det här, och det här. Och så gick vi in på massa affärer och köpte vi massa grejer. Och vi skulle bara äta, och sen så var det att vi shoppade hela jävla stan. Jag förstår inte på oss själva, varför stoppar ingen oss? För alla såg att vi går överstyr. Ingen hjälpte oss. Nej, nej, nej. Utan vi ska låta de här tjejerna shoppa hela stan och göra av med sin hela ekonomi. Eller nej, jag skämtar bara. Vi gick in först på TGR och så skulle hon köpa en tuggummi. Nej, hon skulle köpa en tandborste. Så var det. Och sen skulle hon köpa en eyeliner. Så var det. Så gick vi in på TGR först. Då köpte jag en väska. Och så köpte jag såklart en bok. Vem behöver inte en film, klappa, bok. Men det är så att jag kan skriva ner alla mina manusidéer, mina hemliga filmidéer i den här boken. iPhone-plast. Bra att ha. Ett blått iPhone-skal. Ett svart iPhone-skal. Varför inte? En borste. Det var inte meningen. Det var så. Vad ska jag säga? Jag och pengar alltså. Och sen så gick vi då på Kicks. En till borste. Ja, man kan aldrig få för mycket borste. Och sen kommer det här bomben. H&M. Ansiktsmask. Hårspray. Jag har redan hårspray. Men varför inte till? När man ändå är där. Vad fan ska jag med den här till? Inte nog med det. Jag köpte två. Varför köpte jag två? Okej, det var för att det var två betal för en. Men ändå, jag behöver dem inte. Och såklart en till borste. Alltså, det här var helt onödigt. Jag har en sån, jag har en sån. Men varför inte köpa en när man har båda på samma borste? Det är ju jättepraktiskt. Nu tänker jag att det enda jag skulle köpa var den här. Och det vart ett helt berg av saker. Jag ville bara dela med mig av den här historien och ge ut ett budskap till er. Inte göra som jag och Lina gör, för jag vet inte varför jag pratar så här tyst, men det är för att jag inte vill att någon i den här världen ska höra vad jag nyss har gjort. Köpt grejer för 500 spänn när jag skulle köpa en jävla penna. Alltså titta på grejerna. Vad tänker jag? Det var bara den här lilla historien. Ah, var det Klias? Gör inte som jag. Så, det var bra. Hejdå!